idag. Och Morgan och Ola Conny som haft en intensiv dag med att hjälpa folk på kundtjänst. Förbannat också. Ja. Kan nu slappna av med en skön grillkväll hemma hos Morgan. Vi ska göra igång då. Har du inget roligt att berätta? Nej. Händer aldrig något kul då? Det har inte varit någonting särskilt. Ja. Jag ser att gräsmattan är nyklippt. Jag har klippt det i förrgår, ja. Jag tycker man gör ingenting annat än att klippa de här gräsmattorna. Det är roligt ibland, men ibland blir man lite tjur på det. Men man kan ändå inte vara utan det, för det är rätt skönt att kunna sitta i sin egen trädgård och kunna grilla och göra som man vill. Jag har till och med grillat en kyckling här från din avdelning i år. En helt utan kryddor eller någonting, en färsk. Utan någon kryddor? Skugge. Varför kryddar du inte den då? Jag kryddar ju efteråt. Jag hade ätit den, eller inte ätit den, men när jag håller på här. Du, jag hinner inte vänta sig att ta en kar nu. Jag är ganska hungrig. Det är rätt skönt att kunna sitta så här och koppla av. Skål. Skål. Men det var ju bra att du kom på den här idén, att vi skulle grilla ikväll. Ja. Ja. Det var bra.